Jag blir mållös. Kom igen nu. Straffboll. De kommer åka dem. Det är typ Amor. Jag drar den här. Amor! Amor bränner. Amor bränner. Ja, jag vet. Jag vet. Över. Nej, kom igen. Kom igen nu. Det är jävla ringdigt. Kom igen, Amor. Sätt den här nu, ingen, Amor. Ingen stressklapp. Mm. Det vet ju det var. Kom igen nu då. Han bränner, han bränner. Det här är inte bra för hjärtat. Det här. Oj. Ja! Amor Lajoni! Amor Lajoni! Amor Lajoni!